och välkomna till Wikipedia, en podcast där tre idioter diskuterar artiklar från Wikipedia. Mitt namn är drottning Silvia och den här podcasten är mitt kungliga nöje. Tillåt mig att introducera idioterna som ska underhålla er, Max Linnér, Anton Gustafsson och sist men inte minst, Marcus Lindgren. Hoppas ni tycker podcasten är lika rolig som jag, drottning Silvia, tycker att den är. Nu är det er tur att lyssna och njuta. Med vänlig hälsningar från drottning Silvia. Ja, men då får jag säga välkommen till alla Wikipedia-fans. Helt otroligt att ni fortfarande är kvar. Ikväll blir det tredje avsnittet där jag och mina två kompanjoner Max och Anton ska snacka skit. Säg hej till fansen, hörni. Hej, hej, hej. Hej, hej. Hej, alla från Engelholm. Ja, hej då igen. Ni får 10 minuter, sen ska jag skrämma iväg er. Ja, är ni taggade? Sjukt taggat. Wow. Vem vill börja då? Jag tror att jag började förra gången. Jag tror att jag är den enda som inte har börjat. Så att jag kan väl lika bra börja. Oh. Mitt ämne... vi har ju pratat en del om Aschberg, va? Mitt ämne är inte Aschberg, doktor. Nej, vad synd. Men det är något i stil med Aschberg. Det är nämligen Leif G.W. Persson. Oh, hur kan du jämföra dem? Nej, men de är ju sån här, de är alltid med, oavsett vad. Sen att jag gillar Leif G.W. Persson och inte gillar Aschberg, det är ju alltså, en helt annan sak. Leif G.W. Persson är ju lite av en hjälte. Jag skulle vilja köpa den här t-shirten som det står Thug Leif på, men den kostade 400 spänn, men det var nästan värt det. Det hade varit värt det. De brukar ha något sånt. Carlings brukar vara lite busiga. Ja, jo, det är Carlings. Ja. Nej, men jag kom att tänka på honom. Jag var i en affär då, och så såg jag honom på framsidan av en tidning där han hade en av sina 250 000 kommentarer om Palmemordet. Han har ju tagit det här uttrycket skam den som ger sig till en helt ny nivå. Det är helt sjukt hur mycket han... Det var varannan dag så kommer det upp någonting. Så, ja, jag tycker nog ändå att vi ska kolla upp det här igen. Men han är ju för cool alltså. Men fatta alla hans 250 000 teorier han har om. Fatta hur långsam han är. Hur lång tid det måste ta för varje teori att dyka upp i honom. Mm. Alltså, för det tar ju sån jäkla tid för honom att berätta om det åtminstone. Det går ju inte snabbt alltså. Nej. Och det är ju hälften av hans skärm. Det går ju verkligen inte fort. Nej, alltså jag tror det skärmigaste om jag bara får... Innan du berättar om hans liv, Anton. Mm. Så vet jag att... Det bästa med Leif G.W. Varför han är min personliga hjälte. Det är för att det stod någon artikel i Aftonbladet eller vad det var. Någon som alltså hade räknat hur många gånger han tog sina glasögon, satte dem på huvudet och sen drog ner dem igen. Jag tror att han som räknade var 97, men han kom upp till att GV hade gjort det typ så här 103 gånger i ett 20 minuters avsnitt eller någonting. Ja. Och det är ju helt fantastiskt. Ja, man lider väl det här, vet inte vart han ska göra av händerna medan han filmas och folk tittar på honom liksom. Det är underbart. Så obekväm. Ändå ska envisa sig med att vara framför kameran och säga dumheter till folk och sen säga smarta grejer runt brott. Liksom. Alltså det, ja. Men han har ju inte... fram till 1972 så hette han bara Leif Persson. Va? Han heter Gustav Willy i mellannamn. Men han la in GV för att skilja sig från andra Leif Persson. Mm. Så att han inte skulle blandas ihop med någon annan. Nice. Och nu är han ju känd som GV liksom. Säger man GV, då vet man ju vem. Alla vet vem GV är. Oh, ja. Men han jobbade faktiskt åt polisen. Mellan 67 och 77. Som expert och rådgivare. Mm. Vad gjorde han sen? Blev han författare och sånt efter det? Ja, det blev han. Ja. Han har skrivit romaner, en självbiografi, jakt- och kokböcker och vetenskapliga artiklar. Och han har varit skådis i film och tv. Alltså jag gillar den kombinationen. Han har ju varit allt. Han är ju Sveriges största superstjärna. Liksom. Ja. Alltså, jag kanske gör reklam för att Alexander Skarsgård är världens största sexgud och bäst. Men GB är ju något helt annat. Ja. Så han är en annan liga. Det är ju en annan liga. Alltså, och den är så mycket högre än absolut allt. Sorry Skarsgård. GV glider in framför dig i listan av Sveriges bästa män. Ja, you ain't got shit on GV alltså.
Om man undrar varför GV inte ens är med på listorna, det är ju för att det vore ju så tråkigt att ha med honom. Det blir... Ja, han skulle vinna varenda gång. Det blir så jävla orättvist. Ja. Sexigast uttal, GV. Oh yeah. Oh yeah. Finns det inga så här trivia grejer om GV? Saker man inte visste? Och Wikipedia? Nej, inte direkt. Eller här. Just det. Han... I februari 2012 tillkännagavs det att amerikanska produktionsbolaget 20th Century Fox köpt rättigheterna till romansviten om rollfiguren Evert Bäckström, bla bla. De vill göra en tv-serie av hans böcker i USA. Mm, just det, det läste jag, för han ska vara med hans snubbe som är i The Office, Rainn Wilson. Mm. Ska spela med GV Persson. Så jävla coolt. Men GV ska skådespela då, eller? Också? Jag vet inte om han bara ska regissera, men jag vet att han ska vara med Rainn Wilson i alla fall. Mm. Så långt vet jag. Fan, han kommer bli stor alltså. CBS underkände pilotavsnittet, då kom Fox in och plockade upp det istället. Fox glider in, ja. Det... Han bor i en lägenhet i Solna. Okej, det sjönk en smula. Har du någon adress eller? Nej, det står bara en lägenhet i Solna kommun. Där, man skulle vilja glida över på någon fika eller någonting. Men alltså, han kommer bli större än midjemåttet ändå. Alltså, det... Han kommer bli... Low blow. Low blow. Ja, goare gubbe får mig leta efter det. Och det är ju en del av vad som gör honom så god. Ja. Han är det någonting? Alltså, det är någonting med runda män. För det, alltså, jag tror inte jag vet någon rund man som inte är så här supergod. Nej, alltså min största pensionärsförebild är ju morfar. Han är ju så här rund, god och glad liksom. Bättre blir det inte. Jag menar, tomten är rund, god och glad också, så jag menar. Obehaglig jävel, men... Ja, men det är väl... Ja. Jag menar... Som, det är väl alla som... äldre män, höll jag på att säga. Men som liten när tomten kom. Alltså, det var ju alltid en skräckblandad förtjusning. Borde det inte vara 100% förtjusning när det kommer en glad gubbe och ger en leksaker? Nej, man var ju fortfarande rädd. Man visste att någonting var för bra för att vara sant. Ja, men det är väl för att föräldrarna har lärt en. Lita inte på skumma män med skägg. Så kommer det någon och bara, kom och sätt dig i mitt knä. Så, nej. Ja. Sätt dig här. Måste jag. Ska jag ge dig en smällkaramell? Nej, tomte, nej! Vad innebär smällkaramell i det här egentligen? Är det att han åker på en smäll? Eller? Ja, du får tolka det exakt hur du vill. Du kan tolka det på två sätt. Nej, tre är ett oskyldigt också. Så. Ja, det rätta sättet. Precis. Det var enda sättet man tänkte att man inte skulle tyda det på. Ja, tomten. Åh, tomten, you be so pedo. Ja, men jag menar, han hänger med så här 450 000 alver eller så här små arbetsalfer. De här nissarna, ja. Nissarna, ja, det är säkert alfer. Det är ju fasken 400 ungar liksom. Och alla de nissarna har vi förlorat nu som fans i den här podden. Ja, så här, men det är små ungar med ditsatta alföron liksom. Jobba nu för fan. Har du varit elakt och kommer tomten och lägger det i säcken och sen så får straffarbeta i Nordpolen. Jag tror vi kom ganska långt ifrån vad Anton hade att berätta om Leif. Men jag tror att det finns en koppling. Jag tror att Leif GW Persson är tomten. Dun, dun, dun. Jag får nästan fråga Ove om, för det känns, är det någon som vet att det är Ove? Alltså? Ja, Ove Törnqvist. Har vi hans nummer? Vänta. Nej, inte i telefonboken, bara sådär. www.niro.se .ovesnummer. Det finns en hemsida, ovesnummer. .se. Ja, vad fan. Åh. Jag gillar inte att det står att han är mest känd för sina deckare. Och framträdanden i tv och tidningar. Framträdanden i tv och tidningar borde stå först. Han är ju mest känd för att göra Efterlyst sevärt. Ja, sitter där vid sin dator och klickar. Typ, ja. Han får en fråga om han Hasse Aro. Och så sitter han tittar inte ens på honom. Han tittar rakt in i dataskärmen. Och så bara, ja, men han vad ska man säga? Han respekterar ju inte Hasse Aro. Det märks ju. Han respekterar inte någon. Han behöver inte respektera någon. Det är ingen som förtjänar. Han är Leif fucking GW Persson. Han gör exakt som han vill. Självklart. Kan vi komma djupare? Eller han har varit lärare på Stockholms universitet mellan 91 och 2012.
Nej, jobbade mellan 1991 och 2012 som professor i kriminologi och inriktning mot polisforskning hos Rikspolisstyrelsen. Tänkte ju ha ett seminarium med GV. Åh, man skulle inte somna på det. Nej. Trots hans röst skulle man inte somna på det. Alltså man skulle ju sitta och säga Starstruck, så man skulle ju hänga på varenda ord han sa. Och apropå Starstruck, kan ni gissa vem jag och Ia gick förbi igår när vi skulle på bio? Ia missan. Leif G.W. Persson. Arja snickaren. Vad fan? Han var fan en meter från Ia missan. Man bara, wow. Fan, han kanske var på väg hit då. För vi, ja. vår målare har inte kommit hit ännu. Han kanske kom dit och var arg på honom. Det här var skitarg utanför på lägenhet. Bio. Jag kan bara tänka mig om biofilmen är dålig. Men vad gör ni nu? Så här kan ni inte göra. Fast jag tycker filmen ska vara två timmar. Han är jävla arg. Ja, men han är, vad ska man säga, han är sträng. Men han är inte jävla snickare heller. Jag vet inte riktigt. Alltså, han är ju tydligen köksmästare eller vad man ska säga. Nu. Ja, alltså, jag vet inte. Alltså, jag tycker mest han är personen som låtsas vara arg. Borde han heta istället. Han är mest med på TV. Han är ju arga psykologen. Han är ju mer psykolog i arga snickaren än vad han är snickare nu för tiden. Ja, faktiskt. Jo, vars. När han ska prata folksams och hur man ska hantera vad och vad man inte ska. Jag vet inte tusan, men det inte för att ni ska kunna tapetsera måste ni vara kära i varandra. Det måste ni förstå. Det går ut över barnen om ni inte kan tapetsera ordentligt. Var kära för helvete. Så här kan ni inte göra. Ni måste göra det tillsammans. Det är ert hus. Ja, så här. Det är ert hus, men ni ringde mig för att den som skulle fixa det inte gjorde det. Men det är ert ansvar ändå. Så jag vet inte riktigt. Alltså, är det liksom nyheter? Det här är ert hus. Men no shit! Ja, så sluta vara sånt jävla äckel i vårat hus. Hjälp oss eller stick. Ja, men typ. Kommer dit och säger till oss saker som vi redan vet. Ja. Men, jag tror inte vi kommer längre på GV för vi bara försvinner bort från ämnet hela tiden. Ja, vi älskar GV så mycket så vi kan inte prata ordentligt om honom. Nej, man kan inte dra igång någon rant om GV liksom. För att alla blir så här, ja men det är en trevlig typ. Det är som man säger men... GV och alla bara, ja. Men ska jag ta den andra? Ja, eller om du vill avsluta. Nej, jag tar får du sluta starkt där. Jag måste inleda den här med en fråga. Om ni skulle säga vad Sveriges kanske absolut äckligaste pinsamma film är för någonting, vilken skulle ni svara då? Mm. Oj, Sveriges mest pinsamma film? Ja. Oj. Så när man sitter och bara... Hipp hipp hora kanske? Du är väldigt, väldigt nära. Tjenare kungen? Nej, inte det. Nu försvann du iväg några... några steg närmare än det skulle jag säga. Det är nämligen... Okej, okay, nu får du en till. Tzatziki. Nej, fucking Åmål. Ja. Ja. Bonnigaste jäkla filmen någonsin. Fucking Åmål är det jag ska ta upp. Har ni sett den? Det var länge sedan. Men alltså pinsamt nog måste jag säga nej. Ja, fast det kanske är smartast ändå. Alltså. Det är någonting man borde ha sett. Det är nästan lite så här, alltså... Det är någonting man borde ha sett. Ja, men filmen är ju som jag säger, som svenska filmer alltid ska vara. Antingen ska de vara så onödigt djupa eller så ska de vara lärorika. Och den här är även lärorik för att det är den här 16-åriga Agnes. Jag kan läsa direkt ur handlingen här. 16-åriga Agnes är ensammast i hela världen. Det tycker i alla fall hon själv. Hon har flyttat till Åmål från Mariefred och har egentligen bara en vän i Åmål, Victoria. Agnes är djupt förälskad i Elin, en flicka som enligt ryktet ska ha hånglat med alla pojkar i skolan. Elin är populärast i Åmål och således raka motsatsen till Agnes. Så det är ju en liten, vad ska man säga, lesbisk kärlekshistoria det ska gå ut på då. Mm-hmm. Den töntiga ska bli ihop med den vad heter det, populäraste. Det låter väl som vilken amerikansk film som helst i och för sig. Mm-hmm. Men det är ju vägen dit och hur Sverige kan vara så bonnigt. Det är så... Har du några exempel? Namnet på filmen. Till exempel. Ja, det är en bra början. Nu var det ju ett par år sedan man såg den. Men det är ju... Alltså de här grabbarna deras, i filmen. Deras liv är ju... Hångla med tjejer. Moppe. Det är liksom... Vadå? Går ditt liv ut på något annat?
Eller vad, har jag missat någonting helt här eller? Ja, Wikipedia är ju mitt liv, vet du. Sen moppe och hångla. Det är de tre grejerna. Ja. Snus, varmkorv, Wikipedia, hångla och moppe. Ja, pompa också. Pompa. Och jag säger pompa för att det är så jävla bonnigt. Lägg ägg. För er som inte vet det, pompa är pommes frites och det är ett legit uttryck. I en specifik stad i Sverige. Enköping. Har ni varit där? Nej, antagligen. Ni har inte haft någon anledning. Antagligen så sitter folk och kliar sig i huvudet och bara ligger det vid Köping? Menar han Jönköping kanske? Ja, det finns ju så få köpingar i Sverige. Mm. Vi bor i Enköping. Men i alla fall, Åmål kan ju vara en av de bonigaste och mest vidriga kommunerna som finns. Just därför har de just valt att filmen ska utspelas i Åmål. Jag kan komma på en värre kommun. Det är i Skåne. Som har ett fotbollslag som spelade hemmamatch ikväll. De hade 349 åskådare på den matchen. Det är imponerande på sitt eget jäkla sätt. Nästan hela kommunen. Det var väl 500 eller? 500. Ja, det var väl något sånt. Och ja, de andra har väl käkat den här pajen som vi snackade om. Alltså jag tycker det är imponerande hur du faktiskt de här 10 minuterna du lovade där i början, alltså var typ 10 minuter också. Oh, vad tror du inte jag sitter och tar tid eller? Jag har ju suttit som på nålar för 17 tills jag får börja snacka skit. Jag längtar. Ja, nu kan vi lägga till lite extra grejer till ekvationen. Ljungskile också, jävla skitkommun. Och det tack vare ett litet äckel med massa kort i bröstfickan, nämligen Nermin Sesic, skulle tro jag han uttala. Han är domare och dum i huvudet. Se efter mig. Dum i huvudet. Dum i huvudet. Bra, då är jag klar med honom. Fucking Omo var väl ingen så jätte... stor grej att ta upp. Ja, filmmusiken är till stora delar skriven av Broder Daniel. Det är ett plus. Ja, men jag ser det andra där som står precis vid det. Filmen blev en stor framgång och belönades med priser för bästa film vid Berlins filmfestival, på Guldbagge-utdelningen och vid Rotterdams internationella filmfestival. Den har alltså fått den har fått bästa film på 3 olika filmfestivaler. Ja, men alltså... Det ska vara så fruktansvärt djupt så fort det kommer till sådana festivaler. Och hela det här att en töntig tjej som blir kär i en populär tjej och de blir tillsammans och de säger fuck society. Fan vad djupt. Jag är mållös. Det är djupt. Alltså jag hänger inte riktigt med, för det står att det, alltså du sa att det skulle utspelas i Åmål, men när man scrollar ner lite ser man filmen spelades in av Film i Väst i Trollhättan. Ja, det är oklart. Also known as Trollywood, vilket jag tycker var ganska underbart. Nej, men alltså, man får väl anta att de är Åmål trots allt när handlingen handlar om att bara flytta till Åmål. Allt annat vore ju bara sjukt. Fucking Åmål, så är de 25 mil västerut. Liksom. Om man nu kan vara det i Sverige, då kanske man är i Norge. jag vet inte. Nej, men de där jäkla centraleuropeerna kan uppenbarligen inte utse bästa film. Norra är ju Sverige dock. Ja, norra Europa, de kan inte de heller. Jo. Men hur, alltså... Vilka länder var det? Jag ser jäkligt dåligt. Rotterdam, det är ju Nederländerna. Och Berlin, den kan du ju lista ut. Jo, men alltså hur alltså, var det med text då? Då måste man ju anta. För de kan ju inte sitta och kolla på en svensk film och bara, da! Da var inte Jo, men du vet, det är Ryssland som avgör alla de här egentligen. This is very good. Let's drink some vodka. Alltså, fan, Putin, han finns i Tyskland också. Han är överallt. Han finns överallt. Hej, ja. Putin! Hey. Please don't kill me. Ja, men snälla, skjutsa inte din jättebjörn på mig. Om Putin bråkar, då har vi GV. Ja, det är ju för sig, vi har GV på vår sida. Men va? Jag läser en väldigt rolig mening här. Ja.
under filminspelningen var Åmåls kommun kritisk till filmtiteln och innehållet, men de ändrade inställning sedan filmen blivit populär. Ja, jag tror jag läste om det innan. Det är nog inte första gången jag läser den här artikeln faktiskt. Wow! Fast den vart ju tydligen populär. Ja, alltså, men de blev ju det här. De tyckte inte om den förrän de kom fram till att shit, det gick rätt bra för den. Nu är den bra. Nu gillar vi den. Men, alltså, det, när det står det att den kom ut? 98. Ja, 23 precis. Oktober. Men vadå? Alltså, slutet av 90-talet. 8000? Alltså. 868 000 sålda biljetter. Mm-hmm. Ja, jag vill snarare se, om man har sett filmen så blir man lite förvånad på att budgeten gick på 9 miljoner kronor. Oj. Alltså, vad kostade pengar när de gjorde den här filmen? Är det alla moppar eller? Förmodligen. All varmkorv som insätts. Vi får ta och mäta nästa gång vi ser filmen så se om det verkligen är varmkorv. Är den mellan 10 och 20 centimeter? Vem vet? Kanske prinskorvar de sitter och... Vill ni veta mer information om varmkorv kan ni klicka på i första avsnittet. Oh, man ska advertise. Ja, skamlöst. Men vi får anta att de har sett andra avsnittet. Det är ju trots allt min bättre hälft som inte tittar på våra, eller lyssnar på våra avsnitt. Va? Gör hon inte? Nej, hon är väl, tycker det är pinsamt eller något. Ja, jag undrar varför. Vi som bringar sån himla bra kvalitet. Ja. Jag menar, förra gången presenterade drottningen vårt program. Mm. Jag undrar om hon kanske har gjort det den här gången också. Vem vet? Ja, just det. Fan, hon, vi har ju skrivit kontrakt med henne. Mm. Silvia alltså. Ja, alltså, hon, fan för det här alltså. Alltså, hon förlorar sin tyska dialekt. Ja, hon. Men man hör att det är hon. Men hon var ju tvungen att skärpa sig lite när hon liksom var på en så pass bra kvalitetspodd liksom. Ja, vi sa det. Nu lirar du med de stora grabbarna. Skärp det. Nu får du fan artikulera vad du säger, Silvia. Ja, försök glömma bort nazifarsan för en sekund. Och snacka som vi andra här. Ja. Alltså, hon sa ju efter hon hade spelat in vårt intro där alltså att bara, Sieg Heil, skrek hon. Oj. Ja, jag citerar. Så vi fick ju klippa bort det. Eller du klippte ju bort det, Max, eller hur? Ja, jag vet. Men alltså, jag hade förträngt detta. Ja. Det var en sån himla hemsk händelse. Ja, och sen gick hon iväg och gjorde 1000 nålar på en stackars jude här bredvid. Han fick inte ont. Ja, alltså, ja, det är tur att vi har ett sånt där i kontraktet att vi kan sparka henne när vi vill ifall det spårar någon. Ja, oh, jo, hon kommer inte vara drottning länge till. Sorry. På tal om fucking Åmål. Och utan skymning. Här kunde man inte vara professionell, märker jag. Jag i alla fall, jag kunde inte vara det. Nej, dåligt, Max. Det där slog mig på kittelnerverna. Ja, uppenbarligen. Är vi klara med Åmål? Jag tror det. Åmål / Trollhättan. Trollywood. Trollywood. Ja, det är underbart. Ja, ska vi se vilken stark avslutning du gör oss här. Ja, det var ju mitt ämne här nu. Ja. Mm. Jag skulle önska att jag sa att det här var någonting som jag slumpat fram och sen fått. Men det är det inte. Jag var lite nyfiken på vad det var för någonting. Och jag tänkte att det kanske är flera stycken som inte vet liksom, detaljerna om detta ämne. Och mitt ämne idag är ju då twerking. Ja, men det var inte långt ifrån. Så nästan buttplug, men inte riktigt. Twerking är då en dansstil där dansaren som vanligtvis är en kvinna får ett epilepsianfall. Vanligtvis. Det finns tydligen för män också. Ja, jo. Står lätt hukade och bredbent och skakar på sina höfter och stjärt på ett sätt som kan uppfattas som sexuellt utmanande. Uppfattas, var det. Ja, jo. När man har sett Miley Cyrus gör det, så finns det dock inget sexuellt med det. Ja, hon nämns. Hon nämns definitivt. Ja, jag bara väntar. Dansen kan även utföras på stående händer. Det har man ju sett på Vine. Jag önskar att jag inte har gjort det. Den där stackaren som gör det mot dörren där. Hon, ja, jo. Som tar eld där. Hon vill visserligen... Det blir uppgjort, men ändå. Jo. En liknande rörelse där två personer gnider höfterna mot varandra är grinding. Som är minst lika dumt och fult och dåligt.
Så här kommer, lite bakgrundsfakta om twerking. Det var det som var lite intressant här då. Ordets ursprung är ju oklart, men det kan ju vara ett teleskopord bildat av orden twist och jerk, alltså twerk. Ja, jerk satt jag nog och tänkte på. Att, Och sen twist med det liksom, för det är, de vrider och de rycker. Och, ja. Så det, då blir det ju twerk. Ja. Ordet twerk lades alltså till år 2013 i Oxford English Dictionary, så det är ett legit ord. Tyvärr. Ordlistan uppger att ordet har använts i över 20 år, vilket chockade mig ganska stort. Jag trodde att det var en ganska ny. Det tycker jag är gött, för då kan man inte sitta och säga att det var den där förbaskade Miley Cyrus som ligger bakom det hela, för hon var väl då knappt född. Ja, men det var hon som fick den att bli liksom populärt tydligen, för den uppmärksamheten var ju Miley Cyrus. Det har man ju förstått, men att, så att inte någon sitter och säger att det var hon som myntade begreppet eller något vidrigt. Nej, men det var det absolut inte. Så det har alltså använts över 20 år, men det var hon i augusti 2013 som gjorde att det fick komma med i Oxford English Dictionary. Då. Mm. Vilket, ja, var lite jobbigt. Ja, det svider ju lite sådär. Det gör ganska ont. Mm. Dansen har alltså jämförts med traditionella afrikanska danser. Tydligen den västafrikanska dansen Mapuka, som förbjöds i Elfenbenskusten då den ansågs vara för vulgär. Vilket säger en hel del, kan jag tycka. Många av de där kulturerna där i Afrika har ju varit väldigt, väldigt vulgära. Jag vet inte hur Elfenbenskusten riktigt... Ja, men de tyckte att det var för vulgärt. Jag menar, när man kollar på såna här intervjuer eller såna här dokumentärer därifrån, så de tycker att det är fine att springa runt topless, och det är ju inget konstigt med det heller, om det tillhör liksom kulturen. Nej, men de tycker att twerking är alldeles för vulgärt. Det tycker jag säger en del om våran kultur, när vi säger, vad fan. Jag menar, det var ju någon som slutade sitt jobb som lärare för att heltid spela in videos när hon twerkar, för hon fick mer pengar av det. Ja, men det mest imponerande är att folk sitter och tittar på när folk twerkar. Jag menar, det finns tusentals jävla porrsidor på internet. Alltså, vill man lätta upp som Steam, så är väl det bättre att gå in på dem än att sitta och titta på någon med yogabrallor som twerkar. Ja, alltså jag förstår faktiskt inte riktigt heller det, måste jag säga. Det måste finnas... Jag kan seriöst säga att jag tycker tumbrottning är mer sexigt än Miley Cyrus som twerkar. Ja, det vet jag att jag aldrig mer ska köra tumkrig med det i alla fall. Nej, du... Det är inte bara tummarna som står upp då. Oh my god. Oh shit, ja. Yes. Ja, men den kom i alla fall inom hiphopkulturen, twerking, då, till USA. Vilket man kan liksom förstå. Ja, den kunde det var tydligen DJ Jubilee 1993. Så gjorde han låten Do the Jubilee All, där han sjöng twerk baby, twerk baby. Nej, twerk, men säg twerk, inte twerk. Att vi 93-or och twerk liksom, det är samma. Jo, vi har vuxit upp med twerken. Det är alltså samma. Man vill ju tro liksom att man var lite innan sånt här jävla hittepå. Mm-hmm. Ja, men alltså, vi är det ish. För att den första... nu ska vi se här, vad står det nu? Står det när den kom ut? Nej. Det är väl 93. Ja, det står ingen datum. Nej, det gör det inte. Fun fact. 2013 blev 33 elever från Scripps Ranch High School i San Diego avstängda från skolan då det använt skolmaterial i en twerkningsvideo som de laddat upp på YouTube. Okej, där måste jag säga, det säger mer om USA än vad det säger om de ungarna faktiskt. Ja, det säger en hel del. Aj, för 17. Ah, ja. Och sen så, ja, som sagt, det är Miley Cyrus och hennes låt som hon har gjort med Justin Bieber som heter Twerk tydligen. Ja, det gör det ju inte bättre. Jag vet inte om den låten faktiskt finns eller om det bara har blivit läckt att den ska finnas. Eller, alltså, jag har inte gjort någon bakgrundscheck på det här, för jag vill inte att min webbhistorik ska säga Justin Bieber, Miley Cyrus, twerk. Nej. Hellre black midget fisting än... eller bara Ängelholm, liksom. Hellre det. What? Den tycker jag du går över gränser. Så du tar hellre... Alltså, du tar ju hellre black midget fisting än Miley Cyrus, Justin Bieber, twerk. Men du tar hellre Ängelholm... Nej, hellre...
Hellre Black Midget Miley Cyrus fisting där jag medverkar i videon än Ängelholm. Oj, oj, oj. Om vi ska ta ett steg längre. Eller två. Kort sagt, fuck Ängelholm. Åt helvete med Ängelholm. Jävla kommun. Ja, herregudans. Alltså det var väl ungefär det som fanns i informationen där om twerking. Men jag tycker vi kan ta en liten stund och bara hejta på twerking ett tag. Eller nästa avsnitt, om vi filmas, kanske vi skulle ställa upp en lite twerk. Alltså grejen är, jag har ju övat i smyg. Så ja. Det skulle bli en ganska unfair fight, känner jag. Jag har faktiskt också övat i smyg, men det, på något sätt det är inte rumpan som rör sig, det är resten av kroppen som skakar. Det är allt annat som inte ska wigglar. Ja, man får faktiskt säga att twerk är faktiskt lite svårare än vad man tror när man ser det. Det är trots allt inte, jag är inte imponerad, men ja, det är inte lätt nödvändigtvis. Oh my gosh. Tydligen, längst ner på den här artikeln. Denna artikel behöver bilder. Har du en passande fri illustration så får du gärna ladda upp den. Ja, tack Max. Det är som ett tecken för oss att vi ska göra det på Wikipedia-sidan. Jag säger vi. Jag säger inte jag. Jag tycker vi ska ha en omröstning inom Wikipedia. Alltså okay. Vi tre. Alltså rösta på Max. Max. Nej. Jag röstar på alla. Då är det tre till dig, ett till mig och ett till Anton. Så... Tyvärr, Max. Well, shit. Ja. Ja, den sög ju. Ja, nej. Fan, min dator. Men alltså... Dags att köpa ny. Hejta på twerking i all ära, men det här jävla grinding är väl värre, eller? Det där grinding, det är ju... Om man grindar och gör en video till det och folk ger en pengar för det, är det ultimate grinding då? Ja. Nej. Men alltså det där med grinding. Nu klickar inte jag in på Wikipedia-artikeln. För jag vill kunna gissa mig fram på ungefär vad det är. Mm. Det som jag har sett på Vine då med grinding. Och vad jag tror att det är alltså små pojkar i tonåren som juckar mot ett golv till sexuell musik. Nej, det är fel. Det som det är... Ja, det var inte en stor sida. Alltså. Nej. Men det som det är... Du säger att en kille står helt rak. Tjejen står framför med röven mot hans junk. Nej, men det, men och det, twerkar, alltså, det, typ. Ja, men det är ju gammaldags grinding, right? Men det finns ju den här nya grindingen som är coolt i USA. Ja, det är ju helt lost. Och det var väl det jag beskrev. Ja, men grinding, om man ska säga... Många har ju sett den här videon just när Miley Cyrus twerkar. Då gör hon ju som en twerk emot snubbe i... Mot någon som ser läskigt ut som hans pappa, eller hennes pappa. Vilket jag tyckte var ganska... Det var... Men hela den grejen måste ju gå under kategorin grinding då. Istället för twerking. Alltså jag antar det. Men jag tänkte, alltså vad fan, vad är det för någonting? Baby grind with me, googlar vi på. Tänker du grinding att var... stone? För det nej, jag tänker på den här Pretty Ricky, grind with me. Official video. YouTube. Nu ska vi se här. Metal är satans musik och sen sitter de här kristna små fundamentalisterna och lyssnar på sånt här skit. Tyvärr så kan jag inte ge er det som jag hade ett exempel på där, men någon vacker dag så kommer jag kommer skicka er en länk och då vet ni vad det är. Och vi lovar, om vi får över 1 miljon visningar på det här så kommer vi lägga ut en video när drottning Silvia twerkar. Ja. Det löser vi. Det fixar vi. Vem vill animera den videon? Nej. Nej, what? Nej, jag sa inget. Sa du nu? Jag sa absolut ingenting i alla fall. Nej, men hon får väl ha en... Vi får väl köpa en boxningspåse till med Schindlers ansikte på. Och sen så gör hon vad som helst för den. Liksom det. Det blir jättebra. Oh, Jesus Christ. Kan hon stå där och ha nostalgi över farsan? Påminner på mig och min pappa. Det var min drottning Silvia om ni... Det lät mer som bäste far. Bäste far, jag kan inte se mig. Jag kan inte jag heller. Ja, underbar. Ja.
Men det kanske vi också skulle säga till våra tittare att de bör komma nästa vecka. För då har vi ett spooky Halloween special. Ja. Det kommer bli grymt. Jag vet redan nu med mig vad jag har valt till det avsnittet. Det som jag tycker är absolut läskigast i världen. Ängelholm. Nej. Där har jag slöjan mitt. Då får jag väl ha något nytt då. Men det är ju det också vad jag hade tänkt. Nu säger jag det till våra tittare så de verkligen kan förvänta sig någonting. Så vi inte backar ur och gör dem besvikna. Vad hade tänkt att vi klär ju ut oss till det vi tycker är läskigt. Och visar dem det i form av en video då på podcasten. Så man får helt enkelt klä ut sig till sin största rädsla. Hur klär man ut sig till den här randen man måste slicka på när man stänger kuvert? För det är fan tom är det vidrigaste och läskigaste som finns. Alltså gör dig själv så... Har du massa vaselin? Kleta in dig själv. Vågar jag svara ja på det? Eller så tar du bara sån här sticklim som man hade när man gick i lågstadiet. Och bara kleta på hela dig. Så ser det lite glansig ut och där har vi det. Kommer aldrig lämna datastolen, jag sitter fast. Jag försökte kolla in en artikel men jag fastnade. Fastnade framför datorn? Ja. Aj. Där kan man verkligen säga att du sitter som fastklistrad framför skärmen. Ohoho! Skitgud. Det var ingen nivå alls, det var minusnivå. Rackarns. Ja, det är kul. Nu ska vi se. Nej, men om jag säger så här, jag kan lova er, min artikel kommer vara bättre än era två, så då, oh, wow. Då säger jag det, och jag säger inte som fan vad bra jag är, utan mer som att anta utmaningen, så att säga. Men då säger jag så här, kan du klä ut dig till det du har valt till? Nice. Jag har inte kommit på för vad det är än, men det ska vara bra. Damn it. Jag vet inte vad det är, men det är i alla fall bättre än erat. Ja. Det är rätt inställning. Jag ska klä ut mig till en viss elfenbensk dans. Oh my. Så jag kommer bli förbjuden av dem. Jag kommer inte på det. Elfenbenskusten. De kommer förbjuda mig och det är Wikipod, jag kommer inte kunna visas i Elfenbenskusten. Nej, men vi har ju tydligen eller lyssnare i Shanghai eller vad det var. Nej, i Singapore. Singapore. Singapore var det. Vi har en i Nederländerna och en i Singapore. Jag förstår inte. Varför lyssnar ni på oss? Varför är det inte fler av er som lyssnar på oss, vill jag tillägga då. Jag säger bara över 1 miljon twerkande drottning Silvia. Alltså ja. Det är ett löfte nu. Mm. Ja. To all of you English people out there twerking drottning Queen Silvia. Jag höll på att skita sig. Jag har lyssnat så här långt. 38 minuter in, precis innan slutet, så har de nog lyssnat och bara ja, yeah, yeah, drottning Silvia. Fuck yeah. That sounds amazing. Queen Silvia, it's drottning. Drottning Silvia, oh my gosh. That's amazing, man. Lika bra på engelska som du på matematik. Oh shit. Oh, det kanske är dags, kanske bra sätt att avsluta på också. Ja, dagen när vi blir så stora att vi måste göra det på engelska, det är då det skiter sig och det blir 2 stycken på den, för jag kommer inte kunna vara med här. Oh. Det löser sig, Marcus. Det löser sig. Ja. Ia får köra istället för mig. Hon får vara din tolk. Ja. Du får sitta och skriva ner det hon ska säga hela tiden. Ja. Det blir bra. Ja. Vad fan, då sätter vi P för det här, eller? Ja, men vi gör det. Kan vi väl göra. Ja. Ja, men då hade vi avsnitt nummer 3 av Wikipedia. Ja, hoppas ni tyckte om det och följer med på 4:an där. Ja, vi har ett löfte som sagt var, så berätta för era vänner. Snälla, gör det. Vi gör vad som helst, vi måste äta. Vi har spenderat våra sista pengar på den här podden. Vi vill bli snälla kända. Titta. Det är alltid vill. Max är så dyr flickvän. Eller? Damn it. Och så tappar vi Kajsa. Ja. Det blir fint. Ja. Men tack för den här gången, hörni. Tack.
Bye bye. Hello. Hey.